Halloj! Johanna här. Idag så är det dags att sammanfatta mina fem favoriter från februari. Och jag tänkte att vi skulle göra det i en ny miljö, nämligen i mitt hemmakontor. Eh, här är vi mitt skrivbord där jag eh, numera sitter och jobbar när jag frilansar. Eh, det här är här jag redigerar mina Youtube videos eh, och liknande. Och i helgen så har jag gjort det i ordning det så att det är som jag vill ha det. Så bakom mig här ser ni att jag har fått två nya anslagstavlor som jag kan sätta upp post-its och liknande. Ja, men åter då till mina favoriter från månaden som har gått. Först så eh, väljer jag ju såklart mitt samtal med Kayo Mpoyi eh, på Kulturhuset Stadsteatern i Vällingby. Eh, det var eh, i deras serie som heter Bokmåndag som jag hade den stora förmånen att få samtala med Kayo om hennes debutbok Maj vatten. Och det var så roligt för det var Dels ett väldigt fint samtal med Kayo men också att vänner, släkt och bekanta hade tagit sig dit. Så min kusin Eva var där, min lilla syster, liksom strong support som vanligt. Och sen så var det ett gäng andra kompisar och Instagram-kompisar och bokälskare. Så det var, det var jätteroligt. Det var enligt arrangören mer folk än vad det brukar vara så det var ju jätteskoj. Så ja, det var ett jättefint samtal med Kayo om boken och jag hann inte med jag tror så här hälften av mina frågor, den där timmen gick jättefort. Så förhoppningsvis får jag möjlighet att prata med Kaju igen så att jag får svar på de där frågorna vi inte hann med. Nummer två på listan är en låt som vanligt och det är All to yourself med Julia. Med Julia med ett H på slutet. Eh, Julia är en eh, svensk artist eh, som jag eh, har hittat eh, här via Youtube. Eh, men nu också eh, har jag sett att låtarna finns på Spotify. Eh, och den här låten är så här härlig, det känns som så här filmmusik till något, eh, något härligt så här kostymdrama från, jag vet inte. 20-talet eller, eller något. Jag får så himla härlig känsla av den här låten. Så som vanligt så finns länk till både musikvideon och låten på Spotify i beskrivningen så kan ni själva få så här, jag vet inte, det är bossen and nova-känsla. Jag börjar alltid så här svaja när jag lyssnar på den. Den är jättebra och det finns fler bra låtar med Julia så att jag kan varmt rekommendera att ni kollar in henne, antingen då på Youtube eller på Spotify. Nummer tre är en teaterpjäs. Det var länge sedan jag gick på teater och jag saknar det verkligen. Eh, veckan var jag på premiären av 24 timmar svart kvinna på Riksteatern. De hade två föreställningar i Stockholm och sen så åker föreställningen nu på Sverige turné. så jag tycker verkligen att ni ska gå och titta om den passerar en stad nära er. Jag länkar till turnéplanen i beskrivningen. Det är en, vad ska man säga, det är inte en filmatisering utan en, en teaterversion av Fanna Ndow Norbys bok Svart kvinna. Och nu har de så skickligt, det är Fanna som har skrivit eh, manus och eh, den andra stjärnan i form av regissören Josette Bushell-Mingo som nu har eh, dramatiserat denna föreställning. Och vi får eh, så skickligt följa, det är fyra tjejer under 24 timmar eh, och för dig som har läst boken så kommer du känna igen vissa avsnitt eh, men också så visar det på eh, hur det är att vara svart kvinna i Sverige eh, i en rad olika eh, liksom situationer, allt ifrån att gå ut på krogen, hänga med dina kompisar, åka i kollektivtrafiken, på jobbet i skolan och så vidare. Så att den var, ah, Jag blev helt tagen och det är något visst att se sig själv representerad på scen. Det händer väldigt, väldigt sällan tyvärr. Eh, så att det var, det var en väldigt stark upplevelse för mig. Jag tyckte ju hemskt mycket om boken också. Eh, så att gå och se den om den passerar eh, dig eh, under våren. Nummer fyra är en podcast eh, och det är The Slowdown med Tracy K. Smith. Det är en amerikansk podcast som är eh, ett avsnitt per dag som bara är fem minuter långa. Det är nämligen så att Tracy K. Smith är, vad ska man säga, hon är utsedd av senaten att vara eh, representant för lyriken och poesin. Eh, det går lite att säga att hon är som en läsambassadör fast för poesin. Eh, och hon har startat den här podcasten där hon läser en dikt varje dag, så det är lite som Dagens dikt i P1. Eh, men hon gör det så himla bra att så här, det är fem minuter vilket är perfekt när du så här, kommit hem från jobbet eller skolan eller du känner att du bara vill så här Ta det lugnt innan du börjar laga middag. För det är så jag har använt mig av podden. Så hon börjar med att prata om saker som är relaterade till dikten hon har valt. Så det är inte hennes egen poesi utan hon hämtar poesi från framförallt USA då eftersom hon ska främja amerikansk poesi. Men också från personer med rötter runt om i världen. Och så pratar hon om ett tema som finns i dikten och sen så läser hon dikten i så här lugnt och härligt tempo så jag blir helt så här. Ah, det har blivit som min dagliga meditation är att lyssna. Så på vardagar så släpps det ett avsnitt eh, och ni hittar podden i beskrivningen så har jag länkat den. Ja, eh, ah, och jag ser fram emot varje dag när jag får, får lyssna på ett nytt avsnitt. Och sist men inte minst är eh, också en typ av händelse nämligen att det här är månaden som jag blev min egen, jag blev frilansare i februari eh, och då har jag valt aspekten eh, att att få läsa böcker som en del av mitt jobb måste ju ändå kvala in som en av favoriterna i februari. Eh, dels så håller jag ju eh, i skrivande stund, eller inspelande stund på, eh, och ta mig igenom de fem författare som jag ska samtala med på Bonniers bokklubbs eh, medlemskväll om feelgood eh, och det här är Helene Holmström och Falla Fritt. Eh, så att, att få läsa liksom som en del av jobbet är ju som himla lyx! Och det andra är Tara Westover, Allt jag eh, fått lära mig, som jag ska vara med och bokcirkla om på Natur och kultur i mitten av mars. Eh, så den här håller jag på och läser om för jag läste ju den på engelska men nu har ju den kommit på svenska. Eh, så det ska bli jättekul! Eh, är det någon som ska eh, har fått inbjudan och ska komma på eh, Norstedts... Natur och kulturevenemanget alternativt på Good-kvällen, lämna gärna en kommentar för det vore kul eh, att veta vilka som kommer dit så jag kan få säga hej. Det var mina fem favoriter från februari. Eh, nu så hade man ju kunnat tro att eftersom det är mars så är våren här. Men just nu när jag spelar in så är det faktiskt nästan till snöstorm ute så såklart, våren versus bakslag 1-0 till bakslagen. Eh, så än går det inte att ropa hej och säga att det är vår utan nu är det väl mer vinter igen. Eh, men det var allt för idag. Ni får ha det så fantastiskt bra så här snart igen. Hejdå!